Hej på er och välkomna tillbaka till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna den här busen. Det här är från Sense Collection, deras advent calendar 24 Magical Bath och Body Treats. Och den här var min syster snäll att köpa till mig på Ullared, så jag kunde öppna den till er. Den är så himla fin, den är ganska tung också. Den här, jag kommer inte ihåg exakt vad den här kostade, jag fick kvittot givetvis och jag swishade det, men jag kommer inte ihåg exakt vad det var. Jag tror att det var ungefär 149 eller 200 kronor. Väldigt, väldigt lite i alla fall. Och jag är så taggad. Det här är alltså från Sense Collection, jag vet inte vad det är egentligen, men den ser jättefin ut. Och det här är alltså mer kropps- och badgrejer. Och jag tror att min syster då som handlade denna, hennes dotter kommer att vara extremt tacksamt för innehållet i den här. Nu ska jag hoppa runt, för nu tycker jag att vi kör igång och öppna den här lilla busen helt enkelt. Den ser så himla vacker ut verkligen. Ett har jag här nere i hörnet. Och jag öppnar den. Oh, det är sån här som är lätta, relativt lätta att öppna. Oh, det är en cleansing face scrub ifrån Sense. Och det är den, den heter Sweet Mary Cherry. Peeling till ansiktet helt enkelt. Den måste nog dofta. Den är plomberad, vilket är bra. Men jag känner lite doften då. Jag tycker faktiskt att jag känner lite cherry doft. Inte alls dumt, gud, jag trodde inte det skulle vara så mycket ansiktsgrejer, då kanske det är det. Men det här är i alla fall en cleansing face scrub. Spännande. Jag är fortfarande väldigt ny med min frisyr. Idag som jag spelar in den här, det är några dagar sedan för er, så har jag precis varit och klippt mig, så jag är lite, känner mig lite naken. Så att it is what it is. Nej, nu håller jag på att fuska. Lucka nummer två har jag här. Så om ni undrar varför jag stirrar och pillar på mitt hår hela tiden, så är det därför. Men ni kanske förstod att jag klippt mig. Det här är en fot. Och jag tror att det här kanske är badsalt eller så till fötterna. Det står inte specifikt vad det är, men det är ju en fot. Så att antingen är det till badet eller så är det typ till fotbadet. Oavsett så luktar den helt fantastiskt gott. I like it! Det här börjar ju riktigt, riktigt bra. Det var några av er som hade frågat om Ullaredskalendrarna. Och jag planerade inte att åka dit, men så åkte min syster dit av en slump. Och hon ringde mig då och kollade vilka jag ville ha. Och jag ville ha allihopa givetvis. Nästa produkt är också ifrån den här, eller som ser lite juliga ut. Det här är då deras Peeling Body Scrub i Sparkling Ginger. Också den plomberade, älskar jag. Inte så mycket ginger, men luktar väldigt, väldigt gott. Body scrub alltså, spännande. Jättespännande, jag trodde typ att det bara skulle vara duschgelar och badbomber typ. Himla roligt. I'm excited. Om det är någon som vet vart den här annars finns, kanske på Rusta eller Dollarstore eller någonting, så lova att säga det här nere i kommentarsfältet så att folk kan handla. Men nu, lucka nummer fyra. Jag vet inte om ni ser någonting. Jag kanske kan göra lite så här bästa. Så kanske ni ser lite bättre. Jag sitter på sidan. Oh, en big ass handkräm. Det gillar jag. Den här måste vi spara. Det här är Starry Night Softening Hand Cream. Oj. Luktar skitgott. Älskar handkrämer. I'm very excited. Alla de här grejerna är gjorda i Nederländerna. Spännande. Bra mix hittills hörni. Fyra var det, då är det nummer fem här uppe. Och i lucka nummer fem, jag ska bara lyckas så. Så är det Sparkling Ginger i alla fall, samma som vi fick på det. Men gud. Den här, okej. Han satt lite fast, det här är Sparkling Ginger Relaxing Bath Pearls. Satt här med en jätteklukt lim. Det här är alltså bath pearls som man häller i badet för att det ska, antar jag, dofta och men lukta gott och pysa lite och så. Gött i badet liksom. Jätteroligt. Shit alltså. Nummer 6. Det här kanske blir en riktig vinnare på lågbudgetkalender. Då får vi hoppas att den går att få tag i någon annanstans. Men för. Cleansing face wash har vi också fått ifrån märket. Och det är också i den Starry Night-serien som vi fick handkräven i. Luktar inte så mycket, jag vet inte om det är plomberingen eller produkten. Men en face wash, så nu har vi fått då body scrub, face cleanser, hand cream, lite till badet. Galet bra mix hörni. Lucka nummer 7. Där är 8. Det hjälper ju inte när det är nummer 7 jag ska ha. Eller hur?
Men gud, är jag helt blind? Här borta är nummer 7. Jag var helt blind, hörni. Låt oss se. Ja, det är en nagelfil. Men den är i alla fall vacker. Oj, så vacker. Nu ska vi se. Det är en guldglittrig nagelfil. Vi har pratat om det förut. Jag kommer inte diskutera utfyllnader. Det är inget roligt. Lucka nummer 8. Den är relativt enkel att få upp. Oj! Vi har också fått deras Sparkling Ginger Shampoo. Och det står specifikt på den att det är en mild formula. Gud vad roligt. Jag hoppas att det är ett balsam också. Mm. Åh! Alla de här grejerna luktar jättegott verkligen. Alltså, wow! Vilken människa som helst skulle bli jätteglad för den här kalendern, tror jag. 8, jag hittade ju 9 förut, så den kan inte vara så långt bort. Där uppe var lucka nummer 9. Där är det en till Relaxing Bath Salt. Och det är i Sweet Mary Cherry. Jag ska ju åka iväg i helgen. Eller när ni ser de här videorna så är jag väl antagligen redan iväg. Och ni får kika på min Instagram om ni vill hänga med i helgen. Men jag är i Kiruna. Och har jag tur så kanske det finns lite badkar. Jag kanske ska ta med någon sån här. Om det finns badkar på hotellrummet kanske. Skitkul i alla fall. Åh! Lucka nummer 10. Nej. Det är sån här fotpedikyrpuffar. I don't like them. Åh, jag förstod att det skulle vara lite tråkiga utfyllningar, men så tråkigt. Fast den har varit jättebra hittills, jag ska inte gnälla. Det är 17 antar jag. 11 är här nere. Jag ska absolut inte gnälla, det är superfin. Åh, softening body butter. Jag älskar body butter. Låt oss se. Den här sliter vi av, för att den här kommer jag definitivt att behålla. Jag kladdar lite på mig då. Låt oss testa. Jag älskar ju body butter. Oh, den känns ganska skönt. Ganska citrusig doft. Ganska kemisk doft, eller vad man ska säga. Så den är inte så... Det är inte som att skära en citron och bara, åh vad fräscht den luktar, utan... Mm, men verkligen jättegott. Den ska vi smaka på. Vad roligt. Lucka nummer 12 har jag här borta. Och i, foot cream. Det är också jättekul. Gud vilken rolig mix det är den här. Det här är Starry Night Nourishing Foot Cream. Också fantastiskt. Den luktar lite mer kryddigt, men fantastiskt. Älskar det. Jättebra mix i den här. Jag vet inte hur många gånger jag kan säga det, men det är det verkligen. Gud. 13. Jag ser inte 13 heller. Ah, po. Po, po, po. Ah, här är det 13. Det är en liten rackare nere i hörnet. Oh, it's a bath bomb. Den ska jag lägga i min systerdotter hög. Åh, nej. Den här kommer jag aldrig få ut. Jo då. En liten badbomb. Den här luktar helt fantastiskt. Den här hamnar i min systerdotter hög, kan jag säga. Hon kommer att leva med den. Jag lämnade massa badgrejer när jag var där sist, från kalendrar och för livet. Och she was happy, kan man ju säga. Lucka nummer 14. Där har vi, där har vi balsamet. Där har vi matchande balsam som schampot, som jag inte vet vad jag ställde. Schampo och balsam. Det var ju bra, jag tycker om när de kommer båda, när båda grejerna kommer. För 15. Här är det 15. Låt oss se. Det är någonting helt annat. Relaxing shower gel. Vad jag ska vara avslappnad nu, hörni. Fy fan. Och det är också den här Sweet Mary Cherry. Spännande. Så himla roligt. Det verkar vara två dofter. Sparkling Ginger och den här Sweet Mary Cherry. Det låter ju bra, tycker jag. 16. Där har vi en sån här liten loafa. Det var verkligen den minsta loafan jag någonsin har sett hela mitt liv. Men visst. 17. Här uppe. I hörnet. En moisturizing day cream. Så vi har rengöring, vi har peeling, vi har dagkräm. En nattkräm på det. Så har vi hela rutinen. Vi har shampoo och balsam. Vi har till duschen. Vi har
verkligen en bra blandning alltså. Herregud. 18 här vi har borta i hörnet, i det andra hörnet. Softening body cream. I love that. I really love that. Jag älskar att smörja kroppen. Mm. Det här var i Mary Cherry. Sweet Mary Cherry. Oh. Mm. 19 är över. Och i 19 så är det en hard soap. Mm, det luktar inte så gott. Fast jag vet inte om det är pappret eller om det är själva tvålen. Men det var en liten tvål i alla fall. Och sen 20. Så är det en till relaxing shower gel. Och det är då i den andra. Vi fick ju då Cherry Mary Blow. Och nu fick vi då Starry Night. Men då är det tre ju. Starry Night, Cherry Mary Blue Blue och Sparkling Ginger. Mm-hmm. Spännande. Rolig. 21 har vi här nere. Exfoliating body scrub i holographic förpackning. Där har ni mig hörni. En exfoliating body scrub. Men om alla body scrubs är ju exfolierande. Vi har då fått peeling body scrub och exfoliering. Oklart vad skillnaden är, men spännande. Jätte verkligen. 21 var det. Vi ska ha 22. Jag vet bara inte vad 22 är. Den är här borta. Oj, oj, oj. Bort hela skiten. Det var sista på den här sidan i alla fall. Och det är en refreshing body mist. Jag måste dofta. Mm. I sparkling ginger luktade skitgott. Men wow. Det var 22. Då har vi två luckor kvar. 23. Där är det en. Åh oh, nej, tog jag sönder något nu? Eller? Jag vet inte vad det här är. Ah! Det här är nog som en badbomb. Nu råkar det nog bara slita sönder lite. Det är nog som en badbomb som man lägger i så kommer den här att luckra upp sig. Som en liten... Åh, luktar jättegott också. Här ska jag lägga i några lilla rosen. Och sen är det nummer 24 som är här längst ner. Och där i är det ett lipgloss! Jag älskar lipgloss! Det här är då ett lipgloss och den är genomskinlig med typ lite sparkles i sig. I love lipgloss. Men wow, nu ska jag snurra runt hela varvet. Shit alltså, det här var en jättetrevlig kalender. Ni kommer få se allting sammanfattat i bild nu, givetvis. Men det här var en jättetrevlig kalender. Det är både till håret, det är kroppen, det är ansiktet, det är badet. Det är verkligen en jättetrevlig om man vill köpa lite billigare kalender. Och inte vill lägga massor av pengar på en kalender till antingen den yngre generationen eller att man bara känner att det inte är någonting man vill lägga jättemycket pengar på. Så tycker jag att det var en jättefin kalender, givetvis innan jag tog mina klor i den. Och jättesöta produkter verkligen. Så jag är jätteimponerad. Vad tycker ni om kalendern? Glöm inte bort att lämna kommentarer här nere ifall att ni tycker bra eller dåligt om någon. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Okej? Hejdå!